Rohi, vad har du gjort idag? Ja, idag jag och några kompisar firade en kompis som fyllde år nyligen. Trevligt. Ja. Njöt av vädret. Verkligen, en sommardag. Härligt. Underbart. Vad härligt, vad gott. Åt ni något gott? Ja, vi var på Guvernören idag. Fint ska det vara. Ja, bra grej. Ja, det är bra. Ja, själv har jag ätit makaroner och korv. Det kan vara bra det också. Ja, det var i och för sig väldigt gott. Det var en väldigt god korv. Men det känns ju inte som att det var standarden av Guvernören. Men ändå. Ja, Men vad härligt. Ska vi dra igång? ja, gärna. Rohi, vad roligt att du är här. Tack så mycket. Varmt välkommen. Idag ska vi få höra om din resa in i svensk kultur och processen om att anpassa sig till svensk kultur. Det ska bli väldigt spännande. Men kan vi inte börja bara lite bakgrund? Du kommer från Iran. Ja. Hur länge har du varit i Sverige? Jag har varit i Sverige sedan 88, så det är 35 år. Man kan säga att det är ungefär mitt liv. Är det så länge alltså? Ja, det är ja, verkligen. Jag måste tänka ibland själv och räkna. Ja. Är det 35 verkligen? Ja, det är det. Ja. Har du firat 35 år? Gud, nej. Inte nej. Nej, det kanske blir nästa vecka då. Kanske. Ja, men då var det 35 år i Sverige. Hur gammal var du när du kom hit? Jag var 26. 26. Ja. Och varför kom du till Sverige? Ja, alltså den islamiska revolutionen var 1979. Just det, ett par år innan då, ja. Ja. Eller kan man säga 6-7 år innan jag kom. Och då blev det väldigt svårt för många grupper. Minoriteter kan man säga. Och då... Min pappa var i militären. Och vi var inte muslimer, utan det var en lite mindre minoritet då. Och då på grund av det fick pappa sitta i fängelse. Och då blev det hårdare och hårdare för de som inte var muslimer. Och då fick vi varken studera, äga någonting eller förbjudet att lämna landet. Så då fick vi verkligen det väldigt tufft och svårt. Just det. Och det var då min mamma sa att till jag och min syster som var då... Ja, pappa blev gripen när jag var 19-20. Och då sa mamma, här har ni ingen framtid. Så det är bäst att ni gör någonting. Hon förstod redan då att det är Precis. ditåt det är på väg. Och nu har det gått 44 år av revolutionen. Och den är ännu svårare än det var då. Som vi kom ut då. Och då började jag gå i tankar för att jag ville studera. Det var den anledningen. Jag ville fortsätta efter gymnasiet, men då fick vi inte göra. För att? För att vi inte var muslimer. Ja. Okej. Just det. Och då, just det var egentligen den anledningen som gjorde att jag började flytta på mig. Men då var det som alla andra som ville också fly för att vi fick inte ha pass. Nej, just det. Och då var det med hjälp av smugglare som man kunde komma ut. Min resa har varit lite sådär, allas resa på något sätt tror jag. Det är tufft. Nu i mitt fall var jag själv, men för familjer är det fruktansvärt tufft och jobbigt med små barn. Men för mig i alla fall tog den här processen att kunna komma ut tog 6 år. Okej, 6 år? Precis. Oj. Och jag försökte jag på olika vägar. Afghanistan, inte riktigt, Pakistan och sen till sist Turkiet. Om man än kunde. Så sen gick det till sist. Och då kom jag februari 88. Februari 88. Och då kom du till Sverige? Göteborg. Du kom till Göteborg? Precis. Just det. Precis.
Och du har din syster här i landet också. Ja. En av dina systrar. Ni är 4 stycken, va? Precis. Så en syster här också. Här i Sverige, ja. Precis. Det har jag. Så du är 26 år när du kommer. Ja. Minns du dina första intryck av Sverige? Oh ja. Alltså, det här är det bästa jag hade varit med om innan. Och efter det vill jag säga, när jag kom till flygplatsen, eller ut från planen, jag var väldigt rädd och jag kände, nu blir jag gripen. Och då var jag det sista som kom ut från planet i den här tunneln. Ja. Och i slutet på den stod en polis. Och jag visste inte hur jag ska bete mig. Och då kommer jag och han säger ingenting, han säger bara hej. Och då fick jag passera. Ja. Och då gick jag in och som sagt, det var sent på kvällen. Jag tror det måste vara 8-9 någon gång. Sista flyget då. Och sen går jag och sätter mig där. I väntsalen där. Och då så småningom börjar alla affärer stänga. Det släcks ner. Och jag sitter kvar där. Och sen efter några timmar, det måste ha varit 11-12. Då en kvinna gick förbi som jobbade, hade kläder på sig då. Arbetskläder. Då sa jag, jag är asylsökande liksom. Ja. Och då sa hon, aha okej. Då ska du gå till den luckan som är där. Där sitter polisen. Och då blev jag väldigt rädd igen. Så satt jag kvar. Kanske ett par timmar till. Och till sist tänkte jag, nej men jag måste komma någonstans. Så då var det att det var en liten lucka. Egentligen var det en liten dörr. Och då går jag och knackar på den. Och då öppnar. Så sitter en polis där. Och jag sa på engelska varför jag var där. Jaha, sa han. Okej. Och då han kom ut. Och han var en lång man. Stor. Han var dubbelt så lång som jag var. Säkert. Och han stod så nära. Och sen sa jag att jag har flytt. Och jag är här. Det han gjorde var att han tog min huvud. Satte det på sin bröst och hjärta. Och han sa välkommen till Sverige. Oj. Alltså det här är det bästa som jag har varit med om. Så det var det första jag fick. Vad kände och tänkte du då? Alltså du har flytt då. Ja, precis. Och polisen är man rädd för att polis i Iran eller länderna runt omkring, polis är själv en som man ska vara rädd för. Så det hade du med dig när du möter den här, och så är han lång och stor. Ja, nu händer någonting. Ja. Men alltså just det här, då revs ner allt rädsla från polisen överhuvudtaget och allt man har varit med om. Va? Det går. Och så det här med att välkommen till Sverige, det var det som gjorde, okej, nu är jag välkommen. Ja. Så det var det första erfarenheten av hur det är att bli mött av en polis och vara välkomnad. Och då har du inte varit på flykt i 6 år, men du har varit i processen i 6 år. Och sen landar du i Sverige och då börjar en ny process. Ja, det gör det. Kan inte du berätta lite? Du har bott nu i 35 år i Sverige. Du pratar svenska flytande. Du har svenska vänner. Du har jobb här och du har levt stora delar av ditt vuxna liv i Sverige. Faktiskt längre än vad jag har varit vuxen i Sverige. Men kan inte du berätta, hur har det varit att komma in i svensk kultur? Ja, alltså jag vill säga att jag har upplevt hela tiden att du rullade framåt. Jag har träffat alltid väldigt härliga människor. Och då, alltså det rullade, då fick jag komma först till en förläggning i
Göteborg. Där var det fantastisk personal. Då kom jag, alltså det här måste jag berätta, från flygplatsen efter kontakten med polisen. Då fick jag vara i ett rum, då fick jag lite te och annat att dricka. Och då skulle de ordna med någon transport då. Och då kommer en sån här pytteliten minibuss då, en ung kille. Och så det måste vara mitt i natten, 2-3 på morgonen kanske. Och då säger jag, nej men vad roligt, på engelska då. Ja. Vad kul, jag har massor med iranska vänner. Vad roligt. Och då berättade han sådär. Och så skulle han köra mig till den här förlängningen. Och då kommer vi fram dit. Och då kommer en kvinna ut. Vackert, fantastiskt. Fick jag veta sen att hon var finländare. Och då kommer hon ut och hon välkomnar mig. Och sen går vi in. Och då kommer jag till ett rum. En säng. Och sen kommer hon med te. Och då säger hon, vi tar resten imorgon. Underbart. Alltså den rädsla under alla dessa år och sen speciellt efter revolutionen komma till någonting lugn. Så. Och sen efter det delas man lite i olika förlängningar. Men det rullade bara på. Och i och med att jag ville studera, då var jag väldigt mån om att lära mig svenska. Jag visste att vägen framåt är att kunna prata svenska. Så jag vill säga första 6 månaderna läste jag dag och natt. Och då gick man och då fick man gå på svenskundervisning då. Just det. Ja. Och du har persiska som modersmål. Hur likt är persiska och svenska? Ja, det är inte alls. Det är 2 helt olika världar. Åh nej. Och uttalet inte minst. Aha. Ja. Så det var tufft. Det är svårt språk tycker jag. Svenska. Men det gick. Jag alltså kämpade. Det var den enda vägen. Inget annat fanns. Men du pratar fantastiskt bra svenska idag. Tack så mycket. Efter 35 år då var det synd om jag inte Jo men ändå. Men tänker du på svenska? Ja, precis. Det här är roligt. En av mina lärare sa en gång. Då frågade jag henne. Nej men alltså jag studerar och läser av när? Då sa hon, den dag du drömmer på svenska. Då börjar du prata svenska. Och det hände. Jag till och med på somnen drömde och då var det svenska. Då började jag prata. Intressant. Hur lång tid hade du varit i Sverige då? Minns du det? Kanske 1 år. 1 år? Ja. Av hårt arbete också? Ja. Efter 6 månader kunde jag klara mig. Någorlunda överallt. Men sen bara fortsatte. Och jag ville läsa. Som sagt, studera. Fick du läsa i Sverige? Det var ju drömmen. Ja, precis. Vad läste du? Ja, jag läste till sjuksköterska till sist. Läkare var målet. Men det behövdes bättre betyg än jag hade. Så det fick bli sjuksköterska. Och du jobbar som sjuksköterska också? Jag jobbar som sjuksköterska idag, ja. Och har gjort det i många år? Jag har gjort det i 17 år. 17 år? Ja. Häftigt. Precis. Tack så mycket för din tjänst till svenskt samhälle. Ja, men vi vet ju hur mycket sjuksköterskor kämpar idag. Precis. Men trivs du med ditt arbete? Blev det som du hade drömt i Iran? Oh ja. Det blev det. Alltså det här att jobba med människor, det är det bästa jag vet. Sen kan vissa dagar kan vara tufft och sådär. Men för det mesta är det fantastiskt. Att se glädjen att folk känner att de får hjälp. Det är underbart. Hur fick du ditt första jobb? Ja, när jag studerade färdig, 2005 var jag färdig. 2005 alltså. Och då sökte jag fick komma på Rehov. 1 år där jag jobbade på akuten och efter den sökte jag. Så sen kom jag till vårdcentral. Just det. Och jag måste säga, alltså Gud har lagt hela tiden människor i min väg som hjälpte mig fram. Och i början fattade jag inte själv varför det blev så. Men sen när jag introducerades till Jesus
Och sen fick jag gå med honom. Då tittade jag bakåt och sa, wow, du fanns hela tiden. Räddade i situationer och skyddade och ledde vidare. Så du nämnde flera olika personer som har hjälpt dig. Är det någon som du kan minnas särskilt eller någon situation som är, det där hjälpte mig att förstå ytterligare lite till av svensk kultur eller svenskt samhälle eller hur svenskar tänker? Ja, alltså överlag vill jag säga att varenda möte har varit bra möte för att svenskar är ärliga och ljuger inte. Och det var det som drog mig för att tyvärr är det så, den kultur jag kommer ifrån, det lärs att det är helt okej om man ljuger. Och det ville jag inte ha. Nej. Utan det var därför jag drogs mer och mer och valde att ha svenska vänner. För att jag mådde bra av att vara med dem. Var det ett aktivt val för dig? Berätta mer om det. Alltså, jag är intresserad av till exempel handarbete. Och för att lära mig saker. Någonting som hjälpte mig vidare med att lära hur svenskar lever, tänker, var att komma med olika sammanhang där det bara är svenskar. För 35 år sedan var det inte så många utlänningar eller som vi. Nej. Utan det var lite glesare så. Så kom man till ett sammanhang, då var det kanske hela gruppen är svensk. Just det. Och då, det första jag kom med var det att jag ville gärna lära mig lapptecken. Jaha. Och då sökte jag. Ja. Och då hittade jag en grupp. Ja. Och då började jag liksom se ihop med dem. Och man lär sig väldigt mycket av det. De pratar med varann. Eller hör man hur det är deras aktiviteter, vad gör de på helgerna. Just det. Och mer i den. Sen var det att jag ville lära mig kalligrafi, så jag gick med i en annan grupp. De här grejerna, hade du tänkt på de grejerna i Iran? Eller växte det fram? Det växte fram. Ja. Jag tyckte vägen till att komma i kulturen var att vara med svenskar. Och att för att kunna prata, man måste det. Det går inte att hålla sig i sin familj eller sin grupp. Då kommer man aldrig i samhället. Och då blir det att man, i och med att man inte fattar hur kulturen är, då blir det tyvärr väldiga kontraster emellan. Och då anklagar man det ena eller andra gruppen. För att man kan inte förstå varandra om man inte kan prata med varandra. Nej, just det. Så språket är en nyckel? Ja. Och utan den händer ingenting. Just det. Ja. Kommer du ihåg någon gång när du insåg, du berättade bland annat om när du började drömma på svenska. Kommer du ihåg någon gång när du insåg, oj, jag har börjat bli svensk i hur jag beter mig? Ja, det är roligt att du frågade. Ja, och jag var glad över det. Jaha, berätta. Ja, men du vet, jag fick höra den av andra iranier. Då sa de, jaha, du har blivit alldeles för svenskad. Och vad hade du gjort då? Bara att umgås med folk, bara för att kunna prata fritt. Bara att kunna svara på tal sådär. Och då tyckte man att, jaha, så här beter sig inte en iransk kvinna. Aha, så dina landsmän reagerade? Precis. Okay. Det var då de sa det. Och detta blev som en negativ grej. Att är man för svenska, då har man liksom, då är man inte med längre. Då vill man inte känna sig som att man är iranier. Så det var därför jag började få lite avstånd så. Så för dem var det något väldigt negativt att bli svensk? Precis. Exakt. Och då, som sagt, blev det mindre och mindre kontakt med andra iranier för att jag var här. Jag behövde nu liksom vara här och leva här. Just det. Och lära mig hur folk gör här. Sen kan man behålla det som har varit god av sin egen.
Men man måste lämna det. Eller blanda det med det nya på något sätt. Är det någonting som du fortfarande gör som du märker, oj vad iransk jag är? Jag kramar folk. Okej, ja. Ja, den är bra. Ja. Den är bra. Ja. Och jag nästan tvingar på folk ibland. Ja. Du vet, på jobbet det skriver jag ibland på den tavla jag har vid min dörr att idag ger jag gratis kram. Ja. Och då kommer liksom arbetskamraterna knacka på dörren och säger, vill du ha en? Då. Så, Och svenskarna tar emot det? oh ja. Mycket bra. Ja. Mycket bra. Ja. Så det gör jag fortfarande. Jag tycker det är underbart att ha kroppskontakt. Och även i mitt jobb märker jag, i och med att jag träffar massor med, eller för det mesta äldre människor, då jag kramar dem, jag känner på kroppen, det blir helt annat samtal. Ja. Så den har jag kvar. Men det är väl jättebra? Ja. Du har plockat ut Det funkar alltid. bästa, eller hur? Ja, det funkar alltid. Är det någonting som har varit svårt i den här processen? Att komma in i svensk kultur? Alltså, det var några saker som i början, och jag tror att dels att kanske jag inte riktigt var van vid vissa saker man skojar om. Ja. För att det här med 35 år, men jag lär mig fortfarande, försöker vara lyhörd för att just det, så här säger man. Ja. Eller man säger på det här viset. Ja. Det är bättre då. Men det första lite otrevliga som jag fick uppleva var att jag hade precis lärt mig svenska. Och jag tyckte, eller läraren sa, ni får prata med alla, prata med folk ute på gatan. Ja. Då kom jag till en busshållplats och sen det var en lite äldre dam, så jag sa till henne, hej! Vilket fint väder idag, sa jag. Då tittade hon lite sådär. Va? Och sen sa hon till mig, är du en hora eller? Och jag fattade inte vad det betyder. Så det visste jag inte vad det ordet var. Nej. Så när jag kom till skolan sa jag till min lärare, jag har pratat med någon. Ja. Men hon sa något. Och då sa jag det här. Nej, sa hon. Men alla är inte sådana. Så glöm det. Och då var det var smärtsamt ett tag. Men sen så småningom kände jag kanske hon hade ingen bra erfarenhet av överlag. Nej. Kanske Nej. någon sådär. Men vilken start. Ja, precis. Ja, nej. Jag är... Och då hade du ändå gjort det väldigt svenska av att prata om vädret. Precis, exakt. Men hon var inte i god mod. Nej, uppenbarligen inte, kan man säga. Nej, och sen när jag började jobba som sjuksköterska och sen åt vi tillsammans med hela personalen då. Och någon gång hade jag den här grytan som vi har och alla egentligen älskar. Den gröna. Och så någon sa lite kritiskt, äter du komat? Och sa det som ett skämt då kanske? Kanske. Eller? Jag uppfattade den lite stöttande liksom. Ja. Eller någon som tyckte att, vet du vad en tvättmaskin är för någonting? Vet du vad man tvättar i tvättmaskin? Just det. Sådana här saker. Men det var, jag menar, det passerar. Men hur kan du göra det? Ja. För att bli kallad hora är ju väldigt, det är ju väldigt, väldigt skarpa ord. Ja. Att bli dumförklarad och ska försöka förklara en tvättmaskin. Ja. Eller komat. Och ändå så skrattar du. Ja. Hur berätta, vad har du för knep? Ja, alltså du vet, nu är jag 61 år, passerat 61. Och jag känner att det finns ingen plats för negativitet. Det finns ingen plats att behålla minnen som var hemska. Jag vinner inte på det. Utan däremot, kanske precis som du sa, det var
ett skämt kanske. Det som sades. Men jag var kanske i det läget som jag inte fattade alla skämt. Hur man skämtar överhuvudtaget. Och kanske jag tog illa vid den för att jag var inte redo då. Hade någon sagt det till mig hade jag sagt jaha, och ni trodde det, men idag är det ni alla svenskar vill äta grönsaker. Ja, just det. Och så vänder du. Ja, just det. Ja. Så idag kan jag vända på den, till exempel på jobbet. Som 26-årig komma hit, då självklart kan man inte veta alla ord och sådär. Och någon gång på jobbet, om jag skriver en journal, kan jag skriva hur galet som helst. Och när arbetskamrater råkar för att läsa det, då skrattar de. Och så kommer de in och säger, nej men Ruhi, vad gullig du är, gå och läs det där igen. Och jag går och läser och vi skrattar ihop. För att jag har accepterat att, och nu vet jag att folk egentligen till 99% ingen vill ha mig illa. Men då är du ändå väldigt trygg i någonstans att du måste ju ha mött så pass mycket godhet eller vad det nu kan vara och insett att alla vill det inte illa. Nej, precis. Nej, det är ju så. Sen även innan, du vet, jag kom till Trona år 2000. Och efter den, då har jag massor med vänner inom kyrkan. Men även på något sätt tror jag det som Jesus gör i ens liv, då rullar liksom den här hårda kanter jag hade, så den blir mjuka och runda. Och då blir det samspelet med andra människor lite lättare när man är rund. Just det, man tar inte åt sig av allting. Nej, precis. Och är det någonting så kanske jag går och frågar, menade du så? Eller vad var det du menade här? Eller var det något jag gjorde som gjorde? Och och jag tror att faktiskt Jesus gör att jag påminns hela tiden om det goda hos folk. Det är säkert, alla kan inte tycka om alla, men ändå tror jag på något sätt folk som är mycket snälla kommer i min väg hela tiden. Det ena efter den andra. Så jag är lycklig att det är så. Bara. Men att kunna skaka av sig, det är viktigt. Och vilja lära känna andra människor. Man kan inte bara förvänta sig att andra ska göra det ena och det andra. Man måste öppna för det. Ta emot, prata, acceptera, fråga. Lär sig språket. Det är det första viktigaste. Just det. Utan ett språk, ingenting annat fattar vi. Vi kan inte fatta kulturen. Nej, just det, det blir en nyckel in i, i hela samhället. Ja, just det. Precis. Vad har du för tips till folk som ska lära sig språk då? Du börjar med att säga att svenskan är svår. Ja, precis. Språket. Finns det något hopp? Ja. Man får skratta över sina uttal. Säger man någonting för att man hör det själv. Eller när man sa någonting och någon annan säger, en svensk säger på annat sätt, så kan man, ja, det här var galet det jag sa. Ja, just det. Och skratta över och säga, vad var det jag sa nu då? Ja. Och sen fråga gärna någon, hur skulle du uttala det? Just det. För att tar man det på det viset och skratta över sina egna misstag, då blir det lättare för folk att kunna rätta till. Just det. Då vågar de komma och säga, Ruhi, vad har du skrivit i journalen? Exakt. Och det där säger de kanske 10-20 gånger och alla skrattar. Och jag tycker det är kul. För att sen kommer de att säga, du ändrar inte på den. Det här är din. Du är sån. Och det är underbart, det är det vi tycker om. Att det blir lite galet ibland. Ja. Men då har du ju ändå blivit accepterad som du är. Ja. Och det måste ju skapa en trygghet hos dig, tänker jag. Ja. Exakt så. För att jag försöker inte fastna vid det som är konstigt. Eller sägs.
Utan, nej, nu går jag och frågar eller nu går jag och pratar. Eller i förväg ibland jag säger. Ja, nu ska jag prata inför er, säger jag. Det kan bli både det ena och det andra. Men då får ni vara förberedda på den. Uttalet och allt möjligt kan bli galet. Ja. Jag kan blanda grammatiken hur som helst. Och då skrattar alla. Och då blir det plötsligt lite lättare. Ja. Och för mig också att okej, nu är det tillåtet. Jag kan vara mig själv och säga. Ja, just det. Just det. Du har tillåtelse att säga fel. Och svenskarna har tillåtelse att skratta lite åt när det blir fel. Ja. Och så möts man i det. Ja. Ja, och det där som du nämnde tidigare, det där med skämt och så. Det är ju, humor är ju väldigt kulturellt. Precis. Och det tar ju lång tid innan man kan skämta i en annan kultur. Exakt. Och på ett annat språk. Ja, precis. Minns du när du drog ditt första skämt på svenska? Kommer du ihåg när du kände den där, där satt den? Ja, ja gud. Inte vad jag... Alltså, skämt från min kultur. Ja. Nej, alltså från min kultur vet jag inte. För att om jag vill berätta någonting, då ger jag alltid en bakgrund lite grann. Så de vet varför jag säger så. Ja, just det. Ja. Men jag vet att det är massor med uttryck som jag inte vet om. Men det här med att, heter det att det går en ko på taket? Nej, ko på isen. Ja, just det, precis. Och sen finns det något annat på taket. Ja, det är fara på taket. Ja, och då blandar jag de här. Och då just det. På taket. Och då skrattar alla. Och sen säger jag, vad var det nu? Nej, men vi kan inte ha ko på taket, Roger, säger de. Och då skrattar jag. Just det. Och då ger jag tillåtelse liksom, både till mig själv och till andra som hör att nu skrattar vi åt det som blir galet. Och det är ju så ofta man connectar och bygger relation också, att man skrattar åt samma sak. Ja. Precis. Ja, och inte, jag vet att ingen människa är perfekt. Vi är inte skapta så. Att man själv tycker att nej, men jag är inte perfekt. Nu har jag lärt mig något nytt. Och det kan bli hur galet som helst ibland. Men det är okej ändå. Vissa uttal blir det galet, men det får vara så. Men folk förstår mig ändå. Och gör de inte det, då säger jag en gång till. Just det. Det här var i början lite problem, för att när man lär sig svenska och man försöker vara så korrekt som möjligt. Men vissa har den tendensen som frågar hela tiden, va? Just det. Och det här varjet blir, oj, nu sa jag något fel. Då slutar man prata. Just det blir nästan som en varningssignal. Precis, att oj, jag pratar så fel att folk inte förstår vad jag säger. Och det hindrade i början. Man skäms för sig att man sa något. Hur hade varit ett bättre sätt för en svensktalande att uppmuntra dig? Om man inte förstår, hur kan man säga det på ett bättre sätt? Man skulle kanske ha sagt att jag förstod inte riktigt vad du sa. Kan du säga en gång till? Just det. För att det gör jag. Ja, just det. När jag inte förstår någon annan säger. Just det. Då säger jag, ursäkta, kan du säga en gång till? Och då kan man på det sättet mjuka upp även världens tråkigaste människa. Att okej, jag säger en gång till. Just det. Ja. Just det. Nej, men det där är ju egentligen så enkelt. För oss som har svenska som modersmål. Att bara istället för att säga va, så kan jag säga ursäkta en gång till. Ja, precis. Ja, just det. Så blir det en uppmuntran istället. Ja. Ja, jättebra. Finns det fler sådana grejer? Har du något tips till oss? Jag håller på att säga gammelsvenskar. Fast nu är du äldre än vad jag är och har bott längre i Sverige än vad jag har gjort. Men anyways! Ja. Alltså... Någonting som var svårt i början var att komma i en grupp. Aha, ja. Innan du vet hur gruppen är, då
är det väldigt svårt att tränga sig in. För att alla vill prata med de andra. Och alla känner varandra. Och då blir man lite isolerad för sig själv. Just det. Och den första tiden när man är här och man försöker verkligen sitta att förstå folk, prata svenska och ändå kan inte komma i gruppen. Då blir det en väldigt negativ för en som kan hämma det här med att lära sig. Och då kan man känna, nej men det är ingen idé, jag kommer aldrig att bli accepterad. Nej, just det. Och så tappar man modet nästan. Precis, ja, just det. Lite så är det. Nu var jag själv, och för en själv kanske är lite lättare att ta ett steg och säga okej, nu blev jag inte accepterad men jag testar igen. Eller på ett annat sätt. Men kanske om man har en familj eller en grupp människor, man kanske drar sig tillbaka och blir kvar i den gruppen istället hela livet i Sverige. Just det. Och jag tror det är lite grann det är dels att många tyvärr, även om man har varit här jättelänge, inte kan klara sig på svenska, då blir det hämmad liksom allt kontakt. Och de som försöker och ändå får inte vara med, då backar man. Just det, för det gick ändå inte. Nej, precis. Men jag skulle i alla fall säga till vi som kommer från andra länder att ta allt på lite lättare liksom, med en nypa salt. För att för det mesta egentligen det svenska säger och menar och gör har ingen baktanke. Just det. Viktigt att komma ihåg. Det mesta sägs av kanske man är på det viset. Man pratar på det viset. En person kanske är tyst jämt. Och det behöver inte vara att de är tysta i min närvaro, utan de är så. Just det har ingenting med dig eller din svenska att göra. Precis. Nej, just det. Och vi får ta det som det är och inte försöka bilda en massa tankar runt omkring det. För att då kommer man ingenstans med det. Utan man blir deprimerad, man blir tillbakadragen att nej, det är ingen idé. Och då kommer vi ingen vart. Nej. Egentligen. Då blir det tyvärr som det blir ibland att vi vet inte vad händer i samhället. Vi kan inte läsa tidningen, vi kan inte lyssna på radio. Då blir det så att man lyssnar på sina egna. Och den information vi får på de kanaler är helt annorlunda än det vi får på en svensk kanal. Just det, man lyssnar på nyheter från hemlandet. Precis. Ja, just det. Finns det någonting som du önskar att svenskar visste om dig eller din hemkultur, din iranska kultur? Svårt att säga. Jag tycker folk var för det mesta nyfikna på hur det är. På senare år när jag berättade för dem som nära kompisar hur det har varit resan hit och jag har fått vara med vad hände under revolutionen och så. Det har blivit mycket starkare band. För att det är ju så. Om man vet hur en människa har haft det, då kan man acceptera att ja, just det är därför hon är som hon är. Just det. Och då blir det förståelsen för varandra bättre. Istället för att vi ska vara tysta kanske vi ska tala om att tyvärr idag är jag så här. Men jag är inte så varje dag. Nej, just det. Så vi kan ta det en annan gång. Så jag tycker heter det okunskap? Okunskap, precis. Är någonting som skapar rädsla. Ja. Så man får vara med. Och man måste vara med i samhället för att lära sig. Och vad de andra skrattar åt. Varför gör de det? Just det. Ja. Ja, då är vi tillbaka vid humorn där. Precis. Ja.
tar inte sig själv på jättestor allvar utan okej, nu skrattade de. Jag får fråga vad var det jag sa. Just det, vad skrev jag? Ja, precis. Vad skrev jag för något? Ja. Har du under dina 35 år i Sverige, har du mött rasism och fördomar? Egentligen inte. Det var bara den gången jag hörde den och sen var det det ordet och sen det här som jag sa med va. Och sen att det är lite svårt att komma in i gruppen. Det kanske vi har gjort det och även om vi var i Iran kanske. Nu kan jag inte säga det. Kanske vi håller oss också i grupp så fort vi lär svenska och man tyckte vi nu är vi tysta och säger ingenting. Jag har inget att jämföra. Men jag har faktiskt inte upplevt rasism. Inte mot mig själv överhuvudtaget. Nej. Någon annan tror jag att någon kanske har berättat att jag var där och den människan sa så eller den myndigheten gjorde så här och så. Just det. Men inte personligen. Nej, vad skönt. Ja, vad bra. Det är helt underbart. Mycket bra. Vi ska runda av här alldeles strax. Men jag är nyfiken på, jag har en fråga kvar som jag... Hur skulle du beskriva svensken? Ja. The moment of truth. Ja, 35 år senare, Ruhi uttalar sig. Så här är svensken. Alltså så här är svensken som det var den polisen jag första gången mötte. Det har varit alltså upp och ner många år. Men om jag skulle summera den. Jag har bemötts alltid av mjuka ögon. Och mjuk röst. Ärlighet. Man ljuger inte. Säger man någonting då behöver de inte svära över att det är falskt eller sant. Utan säger man en sak, då är det den. Idag vet jag varför det är så. För att landet har byggts på kristna värderingar. Och har man lärt sig så här ska det vara. Då fortsätter man att leva så. Så det är helt fantastiskt. Jag är så tacksam att jag har de vänner jag har. Underbara människor som bär mig varje dag. Ger mig glädje och... Nej, jag är glad och lycklig. Och det är bra för du får Sverige att låta som helt perfekt. Men både du och jag vet att den svenska kulturen är inte perfekt. Ge mig en sak som du stör dig på i den svenska kulturen. Ja, gud, vad är det? Det kan vara att... Jag vill inte säga svenska folket. Jag vill däremot säga det man får ibland höra på nyheter, tänker jag. När jag blir störd på att det är väldigt riktad på vissa saker. Till exempel oroligheter som pratas om. Det pratas ingenting om till exempel hur är det i Iran. Det blev en våg, men det tystades liksom. Ja. Men vi vet vad händer. Ja. Avrättningar varje dag. Men det sägs ingenting. Det där kanske är lite av en mentalitet även i samhället. Att man inte vill veta om det hemska. Utan vi koncentrerar oss bara på det som är här nu. Och... Är det konflikträdsla tror du? Eller är det tror jag. Ja. Jag tror det. Att det är konflikträdsla. Ja, det kanske är det. Det är sällan man
när man diskuterar med en svensk, jag som en annan liksom kan fortsätta i en diskussion hur länge som helst, hur tufft det än blir. Men jag märker att mina vänner lägger av liksom, okej. Och jag tror inte detta för att de accepterar min åsikt. Detta för att de kanske är lite konflikträdda. Just det. Konflikt vill vi inte ha. Nej. Utan det som är lugnt och bra och tyst och sådär. Intressant. Bra analys av svenskt samhälle. Usch ja. Du sa det också på ett väldigt svenskt sätt. Tänkte du på det? Att det var väldigt, exakt, du lindade in det väldigt, väldigt fint. Jag är mycket imponerad. Alldeles för svenskat. Du liksom lindade in det så mycket så att vi anar att det finns en kritik fast vi hör den knappt. Ja. Nej, men man kommer långt med den mjukheten. Jag har lärt mig nu. På jobbet, i samhället, med vänner, med barn. Man kommer långt, mycket mer längre än man kommer med skarpa kritik och ord. Det behövs ibland lindas in i något. I något litet svenskt. Eller? Det är inte det svenska mjukhet. Egentligen, det är mjukhet. Mjukhet. Ja. För att folk ska lyssna. Annars lyssnar man inte. Så det är också en bra grej jag har lärt mig. Blev det om vi tänker tillbaka, min absolut sista fråga. När du var lilla Rui i Iran, hon var en liten flicka. Tror du att hon skulle ha varit glad över vart du har hamnat? 60 plus. Försvenskad. Ja, det tror jag. Det tror jag absolut. Jag har lärt mig mycket. Och det jag har lärt mig att vara hur jag ska vara, det smittar av sig även till min familj i Iran. De märker att jag tar problemen på ett annat sätt. Och då är de glada över att hur jag har blivit. Då kan det vara ett väldigt gott tecken att det är på rätt väg då. Och jag tror på att är man mjuk i sitt sätt, då Herren liksom låter mjuka människor träffa en också på väg. Så är det bara. Vilken avslutning. Tack så jättemycket för att du har delat med dig. Tack för din tid. Tack att jag fick vara med. På din lediga dag. Ja, det var underbart det här. Ja, tack så mycket. Tack själv.